Nej, du är brutal. Du är en brutal guy. Du är asgammal. Du tycker det är så roligt. Här är ju så vindstill alltså. Där är ingen massa. Du, kan du släppa mammas hår snälla? Jag vill ha lite hår kvar. Ja. Fick en jävla fluga som landade mitt på näsan. Sliter av mig hår. Kolla här. Nu ska vi se här. Det var inte kul längre. Blommor. Nej, nu ska vi inte ha längre. Mamma äter upp i sig själv. Nej men så här sitter vi och myser och ja, på Gotland och i Roma som är en sån här liten by med trevligt folk, inget pack och losers. Och ja, men kulturminne, det finns ju ruiner och sånt här som är från 1200-talet eller 1000-talet eller vad fan det var. Roma kloster. Och där bor ju vi ganska nära, så vi brukar ju också ut och ränna där. Hej, mammas älskling! Nej! Nej, nej! Brukar jag göra. Vad munnen rör så konstigt. Ska du göra så? Det är för att det är film. Jaha, hej. Gör så igen. Det ser